Ja, men hallå där hörni, välkomna tillbaka. Jag vet att jag har varit lite frånvarande här ett par veckor, men jag ska ta och prata om det nu, tänkte jag. Anledningen till varför. Och som ni minns, så förra videon jag gjorde så pratade jag om de enorma energipåslagen som vi hade då. Och vi har fortfarande pådrag, men personligen, peppar peppar, så känner jag inte riktigt av dem på samma sätt som de som kom för 2 veckor sedan. Men det resulterade i en väldigt intensiv integreringsperiod här som jag har haft de senaste 2 veckorna. Det vill säga att jag har gjort inre arbetet väldigt intensivt och väldigt aktivt. Och vi pratar ju mycket om det i den här rörelsen, eller om man nu ska säga vi som har påbörjat den här medvetna resan i uppstigningen. Om att det inre arbetet är så himla viktigt och den inre läkningen och allt det här. Och det är bara vi som kan göra det på individnivå. Vi kan naturligtvis ta hjälp utifrån, men ja, hur gör man? Och det tänkte jag att jag skulle prata om idag i alla fall. Hur jag använder mig av de olika sakerna som jag har lärt mig under livets gång. Och hur jag jobbar rent integreringsmässigt när jag jobbar medvetet, så att säga. Nu vet vi att väldigt mycket av de här energierna som vi får, det sker ju automatiskt och kroppen jobbar ju på sin nivå hela tiden. Men sen så är det vissa saker som vi behöver medvetandegöra och som vi behöver processa och som vi behöver kanske analysera till viss del innan vi kan släppa taget om dem. För att vi behöver hitta vissa samband och sådär. Så att jag tänkte jag skulle försöka prata lite grann kring det här idag. Och ni som känner för det får ju jättegärna dela era historier också, såklart. För att jag tänker att vi jobbar nog på ganska olika sätt, därför att vi har så många olika bakgrunder. Den enas resa är ju inte den andra lik egentligen. Och vi tar till oss information. Vi jobbar med de här sakerna på olika sätt. Så det skulle vara intressant att se, om det så är att ni vill dela mer av det, hur vi tar oss an de här sakerna på olika sätt. Men i alla fall, då är det ju så här, va, att när vi får ett ordentligt högtryck på energierna, så är det ju högfrekvent energi som bara liksom ösas över oss. Och vid det här tillfället, eller där vi nu är, befinner oss i den här processen, så är vi ganska många som känner det rent fysiskt. Alltså, vi känner det att kroppen vibrerar, vi känner det att vi kanske får ont i huvudet, vi känner ett tryck här kring kronchakrat. Vi känner det på olika sätt, att det kommer väldigt mycket energi till vårt energifält. Och sen så har vi då uppstigningssymptomen i samband med det också. Det vill säga att det blir stora utrensningar i kroppen. Därför att den högfrekventa energin sätter igång och triggar det som ännu inte är läkt i energisystemet. Men i alla fall, så de senaste 2 veckorna som jag då har haft har varit väldigt intensiva. Och på insidan då, det roliga är ju att det ser ju inte alls ut så på utsidan, för att jag visar mig ju knappt liksom utanför min egen dörr när sånt här händer. Utan jag stänger ju in mig, jag går in i min egen energi och det är där jag vill vara i princip, för att det är där som jag hittar de svaren som jag behöver. Men det var ju också så att det var ganska så tufft rent fysiskt i det pådraget som blev. Och jag minns att jag fick ganska mycket huvudvärk. Trots att jag drack jättemycket och vilade och allt det där, så var det väldigt påtagligt hela tiden. Och det tog ett tag innan kroppen klarade av att varva ner riktigt efter det där. Och det som har hänt nu under de här veckorna, när jag då har tagit det lite extra lugnt, så kan jag gå och lägga mig mitt på dagen och sova i 1,5 timme utan problem. Oavsett hur jag har sovit, om jag sover bra på natten, så kan jag göra det i alla fall. Därför att kroppen håller på att verkligen jobba igenom de här sakerna. Och det är intensivt, och nu har jag ju haft möjlighet att ta det så pass lugnt. Men jag vet ju att vi kan inte alltid göra det, och kan tänka mig att det är många av er där ute som inte haft möjlighet till det också, som känner att det hade behövts, för att det är så pass tufft att klara av vardagen också, framförallt i januari som är en väldigt jobbig månad. Vi har faktiskt tack och lov haft en del sol den senaste veckan, så att
att jag har varit ute och tankat lite grann stundtals faktiskt. Och det har gjort en jättestor skillnad i hur jag nu tar mig an sista veckan i januari. Den här veckan brukar vara den sämsta för mig på hela året. Alltså energimässigt så. Sen så är det klart att det kan hända saker andra delar av året som gör att jag kanske inte är så pepp. Men just energimässigt, motivationsmässigt så brukar den här veckan vara jättetung. Därför att jag oftast har jättestor brist på solenergi. Men vad gör man när det är brist på solenergi? Man får ju ta och bli solen själva. Så det är så jag tänker. Nu har jag en citrin på mig här också som ska hjälpa till med den här solenergikraften och aktivera vårt tredje chakra, solarplexus. Så att det har jag jobbat med. Och det hjälper. Färgterapi är bra. Alltså. Det rekommenderas. Men i alla fall, så tack vare det så har jag ju också kunnat känt att det har hänt lite saker. Det är ofta så att slutet på januari känns stiltje, det känns väldigt grått, det känns väldigt energilöst. Det är fortfarande en bra bit kvar till någon form av liksom riktig vår och riktig sol. Så att man kan verkligen sätta sig ut och njuta av den. Så att det brukar vara trögt, men som sagt, det har blivit lite bättre här. Och hela den här inre processen har ju naturligtvis då också fått ett lite bättre flow. Och nu är det så, nu är frågan då, men vad innebär den inre processen egentligen? Och om vi nu ska prata om det på en mer medveten nivå. För att den undermedvetna och den energimässiga, det förstår vi ju ändå, till den delen vi kan förstå, att den sköter sig själv. Att den, så länge vi tar hand om kroppen och lyssnar på den, så då pågår det här arbetet väldigt automatiskt. Men den medvetna processen då? Och det är ju det att många av oss har ju kanske inte liksom snubbla in på uppstigningsprocessen helt oförberedda. En del kanske har det och känner liksom att oj, det här blev för mycket. Oj, det här har jag inte hinna. Men många av oss har liksom jobbat med sig själva tidigare och förstår vikten av det, och nu på ännu en högre nivå förstår vikten av varför det är så viktigt att göra det. Så att vi kanske har samlat på oss en del verktyg, en del metoder och förhållningssätt för att kunna ta oss an det här. Jag har ju en lång bakgrund inom det här med att både jobba med mig själv och jobba med andra och många olika verktyg. Men det jag har gjort är att jag har ju försökt att anpassa ut efter vad är det som passar mig? Hur kan jag nyttja de här verktygen på det sättet så att det passar mitt sätt att tänka, mitt sätt att arbeta. Och jag ska se om jag kan beskriva det på något. Alltså, rent praktiskt så är det så att jag har en yogamatta framme dygnet runt jämt i mitt hem. Och den har jag inte bara yoga på, utan jag använder den även i mitt inre arbete. Så att så fort jag får en känsla av att det här är någonting som jag behöver titta på, så kan jag sätta mig på yogamatten och så har jag penna och papper bredvid och så kan jag sätta mig och skriva och liksom reflektera och fundera lite grann samtidigt som jag, alltså ja, oavsett vad det jag har haft för mig innan så att säga. Och för min del så har det varit väldigt bra, det vill säga att det här är en del av min vardag. Det finns alltid tillgängligt för mig att sätta mig ner och bara reflektera en liten stund. Det behöver inte vara att jag sitter i flera timmar på något sätt, utan det kan vara att ja, men nu är det någonting jag behöver sätta mig och skriva ner. Det kan vara en frågeställning, det kan vara ett beteendemönster, det kan vara en känsla som jag utgår ifrån för att liksom utveckla det ytterligare i den stunden. Och för min egen del så har också självcoachingen varit väldigt viktig i det här. Och då kanske någon ställer sig frågan, jaha, men vad är självcoaching egentligen? Och
För att göra en lång historia lite kortare så är det ju det att ordet coaching har ju blivit ganska massakrerat, om jag ska vara helt ärlig, i dagens läge. Därför att det används till höger och vänster i vilket sammanhang som helst och man kan coacha varann och man kan och sådär. Och jag är lite, det är klart, man får jättegärna dela med sig av råd och erfarenheter till varann och någonstans. Men jag kallar inte det för självcoaching eller jag kallar inte det för coaching. Den utbildningen jag kommer ifrån, som är i grunden hos ICF, som International Coach Federation, där utgår man från en specifik modell som består av olika frågeställningar för att ta den som arbetar, det vill säga coachin då kanske, alltså den som vill bli coachad eller den som, om det är en själv eller om det är någon annan, för att ta den till nästa steg, för att den ska kunna se fler perspektiv, för att den ska kunna gå djupare i sig själv, för att den ska kunna se möjligheter och så vidare och så vidare. Och den metoden, den här ifrågasättande metoden, är det som jag kallar för coaching. Och ni kanske har märkt det när jag sitter här, att det ofta så ställer jag frågor till er. Hur skulle du hantera det här? Vad är viktigt för dig i den här situationen? Vad har du gjort för att upptäcka det och det? Eller hur skulle du vilja göra? Och det är mitt sätt att någonstans vara i den typen av coachande förhållningssätt. Därför att för min del så förstår ju jag att det är inte jag som kommer med svaren till dig, utan det är ju du som behöver komma fram till svaren själv. Det är du som har svaren inombords. Däremot så kanske att du behöver ha hjälp med en frågeställning som kan öppna upp för att tänka på ett nytt sätt. Och det är den här metoden som jag använder mig av även när jag coachar mig själv då. Och det består, ingen frågeställning är den andra lik, men anledningen till varför det är så viktigt med just frågeställningar, det är att det öppnar upp för nya perspektiv. Och det öppnar upp för att kunna reflektera på ett djupare plan. Man tar inte någon, vad ska man säga, man tar inte ut någon seger i förskott, eller det blir liksom inte att man någonstans, men det här tycker jag eller det här känner jag, punkt. Utan visst, du kan skriva det här tycker jag eller det här känner jag. Ja, men varför då? Hur kommer det sig att jag känner så? Är det någonting som jag har upptäckt sedan tidigare? Eller är det någonting som kommer utifrån mig själv? Är det någon som har, är det här absorberat på något sätt? Eller tillhör det här något beteendemönster? Vad kan jag lära mig av det här? Och så vidare. Så det är egentligen mitt främsta tips. Om det är så att det är någon som är sugen på att hitta fler perspektiv i sitt inre arbete, så är det verkligen det coachande förhållningssättet. Och för min del då, så jag kan ju sitta då, jag kan sitta i timmar egentligen. Alltså så om jag verkligen är in the zone, så sitter jag och gör mindmaps och sen så skriver jag ner då frågeställningar som kommer och sen så insikter och reflektioner och sen så lärdomar och så jobbar jag vidare. Så aha, men vad hör det här ihop med för värdering som kanske inte är så himla bra? Hur ska jag kunna förändra den då för att det ska kunna bli ett bättre flyt på vad det nu kan vara för något? Så att det som gör den här självcoachingen, det gör att allting hålls levande. Och det är klart, ibland så upplever jag att jag kanske blir klar. Men oftast är det att det blir ett flow i arbetet så att man kommer vidare till kanske andra ämnen som man inte skulle ha sett annars om man hade liksom, om man inte hade fortsatt ställa de här frågorna. Så det trivs jag väldigt bra med. Och för den som är nyfiken på hur man gör sånt här lite mer praktiskt och hur man kan pröva det själv, så har ju jag
en kurs i personligt ledarskap här nedan i beskrivningen. Och om jag får vara lite så att jag får rekommendera vilken kurs som du ska gå, vilket jag naturligtvis får. Men jag skulle rekommendera att du tar den engelska versionen som heter Take Your Power Back. Och anledningen är att jag har lite mer översikt över den kursen. Den svenska och den engelska ligger på olika plattformar och den engelska är just nu den som flyter bäst, så att säga. Tekniskt sett. Så att jag skulle rekommendera den. Och den är dessutom lite mer inriktad på uppstigningstemat. Så att jag tänker just för er på den här kanalen så tror jag att den är mer intressant. Så att tips där, om det är så att du känner att du vill ha nya verktyg, vill utforska självcoaching och vill någonstans leka lite mer kanske med de här sätten att jobba. Därför det kan bli så också när vi sitter med vårt inre arbete att oj gud, nej nu har jag gjort det här så mycket så nu orkar jag inte mer. Eller åh nej, jag har helt tappat, jag vet inte vad jag ska använda mig av för någonting för jag kan inte komma vidare och sådär. Och då kan det vara ganska skönt att bara göra några olika övningar, få lite nya perspektiv, lite ny kunskap. Och sen så kanske förhoppningsvis komma igång igen då och så. Så att tips där, Take Your Power Back-kursen är ju riktigt, riktigt bra när det kommer till det. För det är det allting handlar om. Vi ska ju bli våra egna ledare. Eller vi är våra egna ledare. Men det är just det där att verkligen hålla det vid liv och känna att man är motiverad. Och känna att ha, utveckla verktygen som vi redan har och så. Så att förhoppningsvis så kanske det kan ge något. Var det någonting annat angående inre arbetet som jag tänkte på? Jo, en annan reflektion som kom just med det här väldigt intensiva arbetet jag har gjort de här senaste dagarna. Det är att jag har upptäckt att jag är på en ny plats än vad jag var förut för kanske några månader sedan. Vilket är väldigt intressant och jag vet inte om ni upplever det också. Men just det här att helt plötsligt så kan jag göra vissa kopplingar på det inre planet till det externa planet på ett helt annat sätt än vad jag har gjort tidigare. Det känns som att det har blivit ytterligare en nivå av helikopterperspektiv. Såväl för 3D Matrix som på insidan, så att säga. Och att jag kan se kopplingar däremellan. Och jag tänker inte gå in på detaljnivå där, det blir alldeles för långt. Men jag tyckte att det var intressant och jag är lite nyfiken på om det är någon av er som har känt också liknande. Att just ni har nått en annan nivå på det inre arbetet eller reflektionerna eller så än vad det har varit tidigare. Det känns faktiskt väldigt skönt inombords. För det är någonstans så bara, åh kolla, det har hänt någonting. Jag kan se annorlunda på de här sakerna äntligen som har sitta djupt så. Så att det är någonstans en klapp på axeln att okej, vi är på väg, det har hänt någonting, det är någonting som har lossat från det som tidigare har varit och så vidare. Så det tyckte jag var intressant och kommer fortsätta naturligtvis, det är ju det vi gör. Det som var lite märkligt när jag satt häromdagen var att jag fick en känsla så att jag är nog snart klar med 3D-tjafset, sådär. Jag kanske snart är klar. Det känns inte lika långt bort längre. Eller det känns inte som en oändlig resa längre. Utan det var lite så här, jag kanske är redo att ta examen snart. Så. Och det är klart att det kan jag ju inte svara på exakt vad det betyder. Men det var en intressant känsla. Och någonstans som att vi närmar oss, det är någonting här som snart ska vi nog kunna knyta ihop säcken. Eller så får vi se, det vet vi inte. Om några månader kanske man sitter där och bara, nej. Nu tar vi det här några vändor till. Men vi får se. Det är lite intressant. Det har varit spännande på det sättet. Och som sagt, det är alltid intressant när man kommer till nya insikter och sånt som verkligen man på en gång kan acceptera, förstå och applicera i vardagen.
Men hörni, det får nog bli dagens video. Inre arbete, självcoaching och integrering av de här starka energierna. Naturligtvis så har jag ju jobbat med andra saker också som ni har gjort med kost och dryck och med natur och vila och meditation och allt möjligt sånt där. Och det är ju otroligt viktigt i den här tiden och jag är väldigt tacksam för möjligheten att kunna ha tagit det så pass lugnt som jag har gjort de här senaste veckorna. För det behövdes efter den där energislängen kan man säga. Men vi kämpar på vidare och som sagt, dela jättegärna vad det är du har funderat på och vad du har, hur du har tagit dig an det här integreringsarbetet som har varit senaste veckorna. Och är du nyfiken, vill du utveckla ditt sätt att arbeta ännu mer så är du varmt välkommen till kursen Take Your Power Back som finns i beskrivningen. Så, tack för idag! Ha en fin vecka hörni, så ses vi snart igen. Hejdå!